Välkomna till kvällens presskonferens. Tränarna kommer att prata lite om matchen och sen är det fritt fram att ställa frågor. Vi börjar givetvis med gästerna från AIK och Andreas, grattis. Tack så mycket. Tack. Det är klart att mycket präglas av resultatet och sättet det blir. Det är vi har varit i överdelen av tabellen en lång stund och Halmstad i andra änden och så blir det ett självmål. Då känns det som att det är rätt typiskt på något sätt kanske. Men ja, det kanske det är. Vi är nöjda med att vi går hela vägen. Vi har ett par hörner på slutet och en väldigt stor kraft och intensitet i våra fasta där vi vill och försöker göra mål. Den går inte in på den utan vi gör mål istället via ett självmål. Första halvlek är en hyfsad rytm, en bra borta matchhalvlek tycker vi. Halmstad skapar sina två bästa lägen när vi har Emma mindre nu och får ute för skada. Ska hålla den? Okej. Okay. Och andra halvlek är sämre för vår sida. Det är inte samma rytm, vi kommer inte till lika många inlägg. Vi hade velat ha bättre kvalitet i inläggen i första och i andra hade vi bara velat ha inlägg överhuvudtaget tror jag. Kom inte till det. Sen är det lite chanser på slutet åt båda håll. Någon genomlöpning från Halmstad och något skott ifrån vinkel. Vi är glada över att hålla nollan. Patrik gör en väldigt fin match i mål för oss. Och sen är det många som springer tills de har kramp. Det är skönt att se att spelarna går på knäna. Det kan vara ett tecken på att man är dålig tränare. Det kan också vara ett tecken på att man tömmer sig totalt med allt man har. Tack! Frågor till Andreas? Vi sparar dem och så låter vi ordet gå till Janne Jönsson. Varsågod Janne. Ja, tack. Ja, det är väl en ny käftsmäll egentligen då. För det är väl det är skrämmande lik rätt många andra matcher i år och inte minst på sistone. Så det är väl femte matchen tror jag som att vi är nog relativt nöjda när vi går igenom matchen. Och man tittar bak resultatet och chanser för och emot och arbetsinsatsmoral är väldigt nöjd. Och när jag säger de fem matcherna, de tre senaste har varit mot topplag som AIK är, så har det varit så jämnt så att det kan definitivt vippa bägge vägar. Det kan det idag också. Det är stora chanser i första och så en stor chans på Bernt som är friläge. På tilläggstid så får vi säkert stängt den där. Och samtidigt naturligtvis när jag säger då att vi har haft fem relativt bra matcher så konstaterar jag också att vi har gjort ett mål på de fem senaste. Och det blev då inte tillräckligt bra så det svider där nere i omklädningsrummet, det svider i magarna, men vi kan inte göra så mycket åt det precis nu då. Jag kan bara ge killarna lite beröm imorgon igen då för att och titta vad vi kan göra och hoppas innerligt då att vi har någonting att förbereda oss för som betyder att en trepoäng i Norrköping kan ha fortsatt liv i CS-spelet. Frågor till Janne. Vad säger du om Nils Erik Johansson? Många menar på att han skulle ha varit utvisad. Fick han ett gult där eller? Vid något tillfälle? Ja, i första fick han. Ja, han fick det och så var det väl två situationer som luktade gult. Och jag var så fokuserad på spelet så jag har ingen bra uppfattning. Jag märkte nog att bänken bakom mig reagerade så det kunde se ut som gula situationer men jag är inte säker på att det var det. Så därför så lämnar jag det utan. Om han har otur eller han är så pass rutinerad så att det ser ut som att han har otur, det får jag låta vara osagt då. Andreas, har du något besked om att få det? Ja, han kan nog vara borta till nästa match. Skulle kunna vara så. Nisse är avstängd. Jag tycker för övrigt inte att det var såklart utvisning att det var ett andra gult. Däremot om han hade gjort någon sak till så hade man kanske gått på antalet frisparkar kunna visa ut honom. Men det var inte gult kort i det. Kin har någon grej när han sparkar på vår back bakifrån och sånt och det är inte gult. Och då borde det rimligtvis inte vara gult på Nisse i något av de lägena också. Men jag är oerhört partisk i detta. Beskriv känslan när målet kommer. Känslan är att vi måste se till att täppa till de två minuterna som är efteråt. Det är bara det. Det känns som, det är klart att det är eufori utifrån att göra mål, men vi ska också rädda hem det. Så att det var bra. Så att känslan nu är
är väldigt bra. Vi gjorde det vi skulle och vi är topp tre. Varför byter du ut Gordon? Därför att Fredrik har varit väldigt bra i veckan och Henok såg inte riktigt ut av trycket i kroppen och då var Fredrik bra för att vi... Var han trött eller har han haft någon liksom, känner influensa liknande eller? Han såg lite trumacé på Henok när han bara svänga med huvudet lite grann och då orkar han inte riktigt. Vi sa paus att tömma allt du har och sen så bytte vi in Fredrik, så det var därför. Att ni har svårt att komma snabbt fram och så, är det att mattan är lite hoppig och sådär eller fanns det andra? Ja. Inte, vi hade svårt att komma fram långsamt också. Alltså det fanns inget sätt som var bra i andra halvlek. I första tycker vi kommer till lägena. Johan har många inlägg från höger som fastnar på första. Mohamed har något. Men då är vi kanske inte på plats i boxen och så missar vi inlägget fasta på första. Men vi... ingen bra rytm i andra. Ishi går in väldigt mycket så vi får inte in något inläggsspel heller från vänster. Vi får mer avslut från honom. Vi får en del hörner visserligen. Det är ingen jättebra rytm. Däremot så är vi solida, det måste jag säga. Det är så känns det, att vi är stabila och vi bjuder inte på någonting enkelt. I alla fall. Vad var det skala på förresten? Jag tror att jag sparkade honom över foten. De enades inte om vem skulle rensa bort den och då stukade han till foten. Så att den är kraftigt lindad. Det blir nog tufft att hinna till nästa match, men vi får se. Vad tror du är skillnaden i första hand? För när första när Ishi kommer in så kommer ni runt som du säger på en högkant hela tiden. Mm. I andra gör ni inte det. Nej, jag vet inte om Janne och de pratar om det någonting. Vi pratar om det för att göra det ännu mer. Vi kände att vi hade ett bra läge där. Men sen upplevde jag att det tippar. Jag vet inte om planen lutar åt vår läktare. Men det känns som att spelet tippar lite på vänster sida en del. Jag måste nog fasen se det igen för att förstå varför det inte blev fler saker från höger. Det blir ju en del inlägg. Höjker har några inlägg, men det är inte lika tydligt. Någon mer fråga till någon av tränarna? Då tackar vi för idag. Tack så mycket allihopa.